Kära publik från orten, från nejden, bortom nejden. Åter har vi samlats här i B-fabriken. En gång så var det liv och rörelse i varenda vrå av denna imposanta byggnad. Bodafors kunde stoltsera med att ha på sig på denna plats Skandinaviens största möbelfabrik. Och en klok och kunnig människa sa så sent som idag att det var nog en av Europas främsta möbeltillverkare som fanns här i Bodafors. Det var en gång en svensk litteraturkritiker som vid årsskiftet 1989-90 kände sig inspirerad att formulera följande inlägg i en då aktuell debatt. Citat. Att läsa en svensk genomsnittsroman är som att sitta på ett tåg med kabelbrott i trakten av Nässjö en dimmig novemberkväll med utsikt över en granskog. Ljuset är glåmigt. Vattenkaraffen med sitt ljumma innehåll har just slutat klirra. Inget händer. Inget ska heller inte hända. För det är inte fint att någonting händer. Slutcitat. Nässjö, granskog, blåmigt. Nu vilar denna kritiker sedan länge i vigd jord. Men tänk om vi kunde ruska liv i denna vitsiga och vittra människa och invitera henne till en kulturellt pulserande plats som tillhör kommunen Nässjö. Vår avsikt? Att låta henne lyssna till en författare som banne mig inte representerar den tidens påstådda tristess. Carolina Ramqvist har en obönhörlig förmåga att med ett slags undertryck i det exakta uttrycket nagla fast denne fast och få mig, låt oss kalla det för uppstirrad inför varje nytt verk. Det är lockande att ibland överanvända vissa uttryck, men här är det faktiskt relevant. Jag talar om ett omistligt författarskap. Så må de där förkättrade granarna buga inför detta faktum. Och eftersom vetskapen om författaren spridit sig bortom vårt lands gränser kan även andra mer främmande trädslag ansluta. I min hand skulle jag säga, men det är det inte, i mina fickor. Håller jag finns två verk. Det ena så tunt och behändigt att det lätt kan fara upp och ner och tummas väl. Det här är mitt andra ex. Det är Natten av Carolina Ramqvist som utkom 2016. Låna den på närmaste bibliotek eller sök den på närmaste antikvariat. Det råder jag er och ni kommer att läsa och läsa om. Ner med dig där. Så. Och så Carolina Ramqvists senaste bok. Bröd och mjölk utkom förra året. Låt oss påminna oss om att vi befinner oss i en region där en viss maträtt är inkittad i vårt medvetande. Den är len och smeksam mot gommen. Men den bör för att vara exemplarisk ha både bitighet och bitterhet under det gyllene täcket. Ostkakan just där. Så vänder vi ett blad så. I bröd och mjölk intar en annan rätt som kräver rätt handlag. En betydelsemättad plats. Risgrynspuddingen. Nu tror jag inte att den här aftonen ska handla om maträtter endast. Kanske inte alls, vad vet jag. Men vad jag vet är att jag blev otroligt glad när Jessica Gedin tackade ja till att leda samtalet med Carolina Ramqvist. Ni hör henne, ni ser henne i litteraturprogrammet Par Excellence Babel. Och även när det handlar om Nobelfestligheterna i december och de sändningarna därifrån. Ni hör henne i P1-spanarna. Nu har Jessica och Carolina med min gamla bils hjälp tagit sig från Kulturgatan till dess bortre ände hit till fabriken, strukit förbi längs denna slitna fasad och äntrat detta mycket vackra rum, tycker jag. Det är dags för dem att äntra scenen. Varmt välkomna.
Vi har pratat vid lite innan, du och jag, och kommit överens om att vi ska prata om tre böcker idag. Mm. Framförallt förstås Bröd och mjölk, som är den senaste, men också Det är natten. Ja, det blir bra. Mm. Och Björnkvinnan, din roman. Därför att de här tre böckerna, ja, men de hör ihop på ett sätt, kan man säga. Ska vi börja med att du läser lite ur Bröd och mjölk? Ja, gärna. Mm. Det var med det stora vita bordet som med så många andra saker som kan gå i arv i en familj. Jag hade inte förstått att det skulle bli mitt en dag. Jag blev överraskad när min mamma frågade om jag ville ha det. Och lycklig eftersom det fick mig att tänka att jag äntligen hade blivit vuxen. Om jag hade ett sånt bord så måste jag väl ha blivit det. En dyr möbel av hög kvalitet, ritad av en berömd designer. Min dotter var liten då och vi bodde i en lägenhet med ett extra rum som kunde användas som matsal, där bordet och alla stolarna fick plats. Oftast åt vi middag där inne och frukost i köket vid ett rangligt litet slagbord i trä som jag hade köpt på loppis till min första lägenhet. På morgnarna var det bara hon och jag uppe. Jag var också den som handlade och lagade all mat. Och varje morgon kokade jag gröt åt henne på vit quinoa som jag hade köpt billigt i en butik med latinamerikansk mat. Varje morgon sköljde och rensade jag quinoan och lät den sjuda på spisen med en bit kanel. Och på slutet rev jag i ett halvt äpple och tillsatte några hasselnötter som jag rostat i en panna och skalat genom att ta en kökshandduk och gnida dem mot varandra i den. Och med tanke på hur min tillvaro såg ut då, verkade det så märkligt att jag gjorde det. Jag var en ung mamma och i stort sett ensam familjeförsörjare. Jag hade tre jobb som alla betalade för lite och ett förhållande som jag inte kunde ta mig ur, fast jag ville, eftersom jag inte hade lärt mig att säga till någon annan människa hur jag ville ha det. Och framförallt inte vad jag inte ville. Men varje dag gick jag upp och lagade den där gröten. Att inte göra det var en fysisk omöjlighet. Hon var mitt första barn och jag ville att hon skulle känna hur mycket jag älskade henne. Så jag gav henne den bästa frukost jag kunde komma på. Jag älskade att laga gröten och lägga upp den i hennes lilla skål. Quinoafröna som tusentals små sen om varann och pudra över kanel. Det var som om den kvävande känslan av att sitta fast som jag vaknade med varje morgon löstes upp när jag kom ut i köket och öppnade skafferiet och började plocka fram allt jag behövde. Doften av kanel och äpplets vita saft när jag revde. Det gnisslande ljudet av nötterna när jag klöv dem med kökskniven och gned dem mot varandra. Deras form och bleka färg. Rytmen när allt kom ihop. Då gröten var klar brukade jag ställa ner den framför henne och hälla på kall mandelmjölk från kylen så att den skulle svalna innan hon åt. Sedan satte jag mig och såg på när hon stack ner sin sked och rörde runt lite först. Och sedan stoppade den i munnen och gjorde om det igen och igen. Rörde handen upp och ner, sörplade och svalde. Det gav mig samma känsla som när hon var nyfödd. Och jag tittade ner på henne när hon låg i min famn och sög i sig mjölk från mina bröst. Tillfredsställelsen i att se henne få i sig sin frukost var nästan lika stark. Även om känslan att hon inte skulle överleva om hon inte åt inte längre fanns där. Ofta hade jag också russin i gröten som blev varma och svullnade och ibland fick koka med så länge att de luckrades upp. Men då tänkte jag inte på var jag hade fått det ifrån. Jag ägnade mig åt handlingen och matlagningen och allt annat i det där hemmet för att jag tyckte om det och liksom drogs till det trots allt annat jag hade att göra. Jag kände mig som en jägare och samlare när jag lät blicken löpa över hyllorna i mataffären och i mitt skafferi. Att handla, laga och äta mat tyckte sätta mig i förbindelse med något befolkat som alltid funnits och som skilde sig från det jag var i. Det gav mig en paus från allt annat.
mina egna tankar och allt jag kände inom mig och allt jag måste göra. När jag sedan lämnade lägenheten med matsal och flyttade in i en etta som jag skulle bo i med min dotter varannan vecka, tog jag med mig det stora vita bordet dit. Jag ställde in det mitt i det enda rummet med alla stolarna runt omkring, nära fönstren så att ljuset föll in över det. Jag skulle använda det som matbord och skrivbord, och en dag när jag satt där och jobbade och försökte bli färdig med en text som jag inte visste hur jag skulle avsluta, kom jag att tänka på risgrönspudding. Det var så det var, bland annat. Så fort någonting blev svårt kom jag att tänka på mat. Och det kunde vara precis vilken mat som helst. Något som skulle vara mer överblickbart och lätthanterligt än det jag för tillfället höll på med. Och som någon annan, förhoppningsvis, också skulle tycka om. Jag blev hungrig när jag tänkte på risgrönspuddingen. Jag tyckte att jag kände smaken och doften alldeles tydligt inom mig. Mjukheten och det lilla motståndet i vart och ett av risgrynen. Och istället för att skriva färdigt reste jag mig och gick in i köket. Kanske skulle jag kunna göra en åt oss till middag. Precis som den mormor brukade laga till mig och morfar. Det skulle nog inte vara så svårt och det passade bra att göra något speciellt eftersom det var den första middagen min dotter och jag skulle äta ihop efter att vi hade varit ifrån varandra i en vecka. Hon skulle antagligen inte vilja smaka först, precis som jag när jag var hennes ålder. Men när hon väl gjorde det skulle hon älska den, precis som jag hade gjort. Så tänkte jag och jag såg puddingen framför mig, hur den stod på bordet i sin vanliga form. Och med ens kunde jag också se allt det andra där i mormor och morfars mörka matrum. Vimplarna och tallrikarna, spinnrocken i hörnet, utdragssoffan jag sov i den första natten innan morfar fick flytta ut och ligga där istället. Jag såg allt det och kände allt. När jag var liten svarade jag alltid risgrönspudding på frågan om vad som var min favoritmat. Men det var nog en omodern maträtt redan då. Inga andra vi kände brukade äta risgrönspudding. Och under åren som gått sedan dess har jag aldrig träffat någon som tyckte om det. Eller ens vetat vad det är. Mamma hade säkert sett mormor laga risgrönspudding. Men hon var aldrig med när vi åt det. Och brukade knappt ens smaka på den som mormor lämnade hos oss. Jag skulle försöka återskapa en rätt som det kändes som att jag var den enda i världen som visste hur den skulle smaka. Och jag tänkte att det skulle vara ett sätt att berätta för min dotter om min mormor och morfar. Och därmed också säga något om mig själv som jag tänkte att hon kanske borde få veta. Något som jag inte visste hur jag skulle kunna förmedla själv. Och inte ens var riktigt säker på vad det var. Jag och hon levde ett liv som var mycket olikt det jag hade haft med dem. Hon hade aldrig träffat dem eftersom de dog innan hon föddes. Hon hade aldrig varit i ett hem som såg ut som deras. Aldrig umgåtts med människor som de brukade umgås med. Eller ätit det de brukade äta. Men om hon fick smaka på risgrönspuddingen så skulle det väl vara som att hon fick veta något om allt det där, tänkte jag. Något som var omöjligt att berätta på ett annat sätt. Hon skulle få en bit av det i sig, precis som jag hade det i mig. Det var inte omöjligt att berätta ändå. För det finns ju här. Det här är ju, bröd och mjölk är ju en matmemoar. Mm. Och den handlar om mat och moderskap och övergivenhet och ensamhet. Och skrivande kanske också på sitt sätt. Men du har, jag vet att du har haft den här idén länge att du har velat skriva en matmemoar. Mm. Men du har också sagt att du har velat hålla maten och skrivandet separat. Mm. Så hur kommer det sig att det blev en matmemoar? Ja. Det kommer sig av att jag tror att det som jag har behövt lära mig och som jag tror att alla författare behöver lära sig, det är ju att följa skrivandets eget begär. Det är väldigt svårt. Det finns många saker som är svåra med att lära sig bli författare. Och det är en sån sak. Kanske det svåraste. Men
Min första bok kom ut för 25 år sedan. Och redan då, på slutet av 90-talet, så ville jag skriva någonting om mat. Och då tror jag att det mer hade blivit en bok, kanske en gladare bok. En mer klassisk matmemoar kanske. Kanske till och med recept eller någonting sånt. Och jag tror att... alltså, när jag skulle säga titeln på den här boken. Det var en kollega som jag träffade på en fest någon månad innan den skulle komma ut förra året som frågade vad min nya bok hette. Och jag sa bröd och mjölk, och han sa, men du har väl inte skrivit en bok om bröd och mjölk? Inte bokstavligt väl? Och jag menar, det finns ju en stor symbolik i de här orden, bröd och mjölk. Det handlar om vårt dagliga bröd och om mjölken, modersmjölken. Kärleken. Men jag hade ju verkligen skrivit en bok som rent bokstavligt också handlade om mjölk och bröd och mat. Och då kände jag genast samma skam som jag liksom alltid hade känt, eller samma tvekan inför, är det möjligt att skriva om mat på det här sättet? Jag kan inte ens säga titeln till en kollega utan att han blir väldigt förvånad i alla fall. Och jag tror att det handlade också för mig mycket om att jag kanske till och med skämdes över mitt eget matintresse. Alltså jag växte upp med min mormor till väldigt stor del. Och hon levde i sitt kök och älskade det. Och jag tror att det berodde på att hon hade ägnat ganska många år åt att arbeta i andras kök. Hon blev piga när hon var 14 år. Och hon tyckte väldigt mycket om att bara få ha sitt eget och ha en egen familj att laga mat åt och sådär. Medan min mamma var en så kallad 68-feminist som hela tiden talade om köket som en plats som man måste ta sig ifrån och lämna och som är en farlig och begränsande plats för kvinnor. Och det gjorde att jag liksom växte upp i de här två kolliderande kvinnobilderna. Och försökte förstås vara mest min mammas bild till lags, som också ung feminist på 90-talet. Så det tog väldigt lång tid att liksom våga skriva det där. Och sen också förstås att jag, ju äldre jag blev, förstod att den här berättelsen om maten, den var dels berättelsen om det barnet som en gång var jag och som tolkade sin familj och andra människor väldigt mycket utifrån hur de såg på mat, vilken mat de tyckte om att äta och vilken mat de lagade. Men också att det var en berättelse som handlade om det här barnets stora övergivenhet. Att kärleken till maten också var en längtan efter kärlek och omsorg och närhet. Och då blev det förstås ännu mer intressant att försöka skriva boken. Men jag tror att det är så för väldigt många författare att vi bär omkring på böcker som på ett lager inom oss, och sen så går man och väntar på att det ska bli rätt tid för att kunna plocka fram den ena eller den andra, och det är någonting som handlar både om form och längtan efter en speciell form eller en speciell ton, kanske i språket, ett särskilt språk, men ofta också faktiskt om mod och om att våga, kanske våga skriva om det som i mitt fall tycker jag att det ofta är att jag känner att det här är inget man skriver om. Det här är inte litteratur. Jag kan inte hitta några sådana här böcker. Så måste jag ändå våga skriva den. Mm. Vi ska återvända till skammen sen. Jag är ledsen, men ni har en stor rubrik här i manus också där det står skammen. För det är ju, alltså där finns ju både tabu i vad man vill skriva om, att det överskrider ett tabu, men också i själva maten. Mm. Och det är, jag tycker att det är svårt att prata om den här boken. Det ska vi också prata om sen, hur svårt det är att prata om böcker man har skrivit. Men det kan också vara svårt att prata om böcker man har läst. För den här innehåller ju så otroligt mycket. Och jag har också, jag tar också med mig själv så mycket i texten, får så många egna matminnen och så av den. Men den pendlar ju också mellan, alltså den här övergivenheten och kärleken.
den enorma njutningen i maten och det extremt destruktiva i ätandet. Men jag tänkte att vi skulle börja i kärleken. Mm. För det är ju det är en kärleksförklaring till din mormor. Mm. Det är en underbar bild av henne. Och hon, vägen till ditt hjärta går genom mat. Eller vägen från hennes hjärta kanske går genom mat. Ja. På vilket sätt, med vilka måltider älskade hon dig? Vi ska återkomma till risgrynspuddingen också. Mm. Jo, men det var ju i allt. Och det var väl framförallt den här... Alltså min mamma var ensamstående och hon arbetade väldigt mycket. Och vi bodde i Stockholm och mina morföräldrar bodde i Malmö. Och så fort... Min morfar arbetade på SJ, så att så fort jag kanske hostade lite, då kunde de komma, för då, på den tiden om man jobbade på SJ hade man frikort på tåget. Så då reste de upp. Och då började hon baka och laga mat. Och det var ju nog framförallt mat som hon själv inte hade fått som barn. Och väldigt mycket sötsaker och mycket liksom bullar och kakor och så. Som hon då satte igång med så fort de kom hem till oss. Så började hon med det här som liksom, det var hennes jobb så att säga. Och den... Det stora med det var ju förstås att hon alltid var där i köket hemma i vår lägenhet som annars oftast, där var oftast tomt. Och jag satt oftast där ensam, men när hon kom så var hon där hela tiden. Och hon lagade ju också väldigt mycket någonting som jag tyckte mycket om, som var grönsaker, för att hon var vegetarian. Vilket ju var ganska ovanligt på 80-talet att man hade en mormor som var vegetarian. Och hon berättade också mycket om det, att hon inte tyckte om kött. Och att när hon var liten och det serverades kött hemma, vilket jag antar var liksom kanske fläskkött då. Då gick hon ut och tog en rova ur landet, sa hon. Som hon liksom åt som ett äpple. Så hon älskade grönsaker och tyckte väldigt mycket om att laga det. Och sen så, ja, sen så var det var ju väldigt mycket bakning för att svara på din fråga. Ja, men för du beskriver ju också hur det går från det här robusta husmanskosten och det ska vara rikligt med smör och så här, till de fantastiska pepparkakshusen där hon är så... Tycker nya saker varje år och du kan vara där och titta. Det är ett sånt otroligt hantverk också. Ja, och det tog väl mig ett tag innan jag förstod att allt det där var för min skull. Ja, för det här tänkte jag jättemycket på. För som sagt, den här boken väcker väldigt mycket minnen. Mm. Matminnen förstås, men det är ju reella minnen. Och då tänkte jag tänkte jättemycket på min mormor som... När jag var hälsade på henne så bakade hon alltid ugnspannkaka till mig, för det älskade jag. Så satt jag på den lilla pallen i köket medan hon lagade den, och den var i ugnen, och så pratade vi lite. Och jag hade en dagmamma som jag älskade, som också alltid gjorde plättar till mig på tisdagar, och sen så bakade hon kärleksmums till jul. Jag är också uppvuxen med en ensamstående feministisk mamma som inte befann sig i köket. De hade mikrobuss. Japp, mycket Findus vispiga tänk och så. Men då, känslan jag hade när jag var barn var ju att detta var tryggt. Och det var återkommande och det var kärlek. Men det slog mig inte förrän jag blev äldre. Kanske inte förrän jag läste din bok. Att det var ju precis så här den här generationens kvinnor visade sin kärlek. Den här kökskärleken. Har du alltid vetat det? Eller var det också någonting som du insåg när du började skriva om det här? Jag insåg det när jag själv fick barn och såg mitt lätt begränsade sätt att älska ett barn. För det är det finns en begränsning i att hela tiden vilja älska genom mat. Ja. Och det tycker jag också att boken handlar en del om. Att jag upptäckte att jag
behövde lära mig att vara tillsammans med andra på andra sätt också. Det är också, mat handlar också ganska mycket om kontroll. Och det är också någonting i den här kanske traditionellt sett väldigt kvinnliga positionen. Ni vet till exempel om man är på en fest eller en middag och någon har lagat väldigt mycket mat och kanske lagar mycket mat, så finns det alltid någon som säger nej, men inte ska du stå här ute i köket och laga så mycket mat. Men den som gör det tycker ofta om att göra det. Man kanske tycker om liksom dramat i en måltid och en middag, men man tycker kanske också om den här enskildheten. För det är någonting bestämt, maten ska ju lagas och det måste jag göra. Och att det ger också en paus från alla andra. Och tydlighet, ett tydligt uppdrag. Men du beskriver ju i det du just läste den här frukosten som du lagar till din äldsta dotter. Och kärleken som ligger i den är ju väldigt tydlig. Men vad har du blivit för matmor nu? Ja, nu har jag blivit en mycket mer, mycket mindre nogräknad matmor. Jag har liksom lite grann gjort upp med detta. Men min dotter beskriver den här quinoa-gröten och att hon faktiskt kände att det var någonting väldigt speciellt att få det här varje morgon. Och själv då, om jag ska psykologisera i efterhand, så ser jag mest det kompensatoriska i att liksom skapa den här perfekta frukosten. Och det är ju också någonting som vi ser i vår matkultur idag, att det finns liksom det här kontrollbehovet, att vi gärna vill ge våra barn, att det finns en stark strömning att man vill ge sina barn perfekt mat, kanske för att liksom skapa en form av perfekt person av det här lilla barnet som får äta någonting som är så fint hela tiden. Och det är ju liksom, alltså jag kände en rädsla för att skriva om mat och jag kände att det var någonting som man inte gjorde. Men ju mer jag sen har tänkt på det efter att jag skrivit boken, så är det ju så mycket som pekar mot att mat är förstås ett perfekt ämne för en författare. För att det tangerar så många av de här ganska djupt liggande psykologiska mekanismerna hos oss. Och det handlar om liksom natur och kultur på samma gång. Och också förstås det här med skrivandet. Att jag ville laga den där risgrönspuddingen till min dotter för att jag ville berätta någonting om min mormor och även om min morfar. De var födda 1909. De alltså växte upp under tiden för första världskriget när det var väldigt ont om mat i Sverige och hade därför ett helt annat förhållande till mat än vad min mamma hade. Och nu så känns det ju ännu längre bort, men redan då när min dotter var liten så upplevde jag just det här att vi levde ett helt annat liv än de hade levt och att det fanns så få beröringspunkter. Det fanns så få sätt för mig att berätta om de här människorna som har format mig och om deras liv och hur de också var en del av en sorts 1900-talshistoria där liksom Sverige gick från att ha varit väldigt nyligen har varit ett mycket fattigt land till att bli liksom ett av världens rikaste och mest jämlika samhällen. Och för dem var ju det en väldigt stolt historia som var liksom viktig för dem. Men det finns ju någonting i matlagningen som påminner om skrivandet. Jag har läst, när jag försökte hitta böcker som handlar om mat på ett sätt, så hittade jag bara den guadeloupiska författaren Maryse Condé. Hon har skrivit en bok som heter On Morsels and Marvels på engelska. Den finns inte på svenska, men där beskriver hon hur hon lagar en massa middagar runt om i världen. Och hur hennes vänner blir liksom obekväma när hon jämför sin matlagning med sitt skrivande. För de tycker att hennes skrivande är så upphöjt. Medan matlagning är någonting som vi alla ägnar oss åt varje dag. Det är någonting vardagligt och banalt. Men jag förstår verkligen den här analogin att liksom när jag lagar mat så vill jag skapa någonting. Och det är också som i det här avsnittet i boken att när jag lagar mat så ställer jag mig, alltså jag säljer mig till människor som har gjort detta i årtusenden.
Och vi försöker göra någonting för att en annan människa ska ta in det i sin kropp. Och liksom förhoppningsvis sluka det. Och liksom älska det. Eller bli förändrad av det. Eller liksom få näring av det. Och det finns ju... Ja, det finns en likhet där för mig. Mm. Och det finns en likhet i det här med att liksom sätta sig själv i förbindelse med alla andra människor som har gjort samma sak före mig. Mm. Men du och jag känner ju varandra. Jag har ju ofta sett dig laga mat. Jag har suttit på en pall också i ditt kök. Mm. Och jag har i hemlighet tänkt att påminna väldigt mycket om dina böcker. Mm. Hur du rör dig i ett kök och hur du lagar mat. Det finns en sensualism, en exakthet och en djup koncentration. Mm. Som gör att man kan sitta där ganska tryggt i tysthet medan du pysslar med detta och man vet att det kommer att bli bra. Ja, vi ska, alltså den här risgrynspuddingen är ju central i den här boken. Både som mat och som metafor. Mm. Det är väldigt bra gjort. Och jag ska inte gå in på det så mycket för det här är en sak, ja, men man behöver uppleva det själv. Men det finns ju väldigt tydliga minnen här som är kopplade till mat och som är kopplade till, alltså, ganska starka scener. Det finns mandarinscenen, ni som inte har läst kommer också få veta det här. Risgrynspuddingen, som sagt, det finns de måltider som du äter med din pappa och så finns det pannkakorna som vi ska tala om sen. Men är det här minnen som du liksom alltid har haft i dig eller har det väckts nya minnen under tiden du har skrivit? Mm. Nej, jag har alltid haft dem. Alltså, jag arbetar ju som alla författare alltid med minnen på något sätt och jag arbetar mycket med mitt eget liv som ett arbetsmaterial. Men i det här fallet så ville jag göra ett minnesarbete. Jag ville använda mig av några centrala minnen. Några centrala relationer. Och jag ville liksom återskapa dem så för mig sant som jag bara kunde. Alltså, vi vet ju att minnet är liksom det är bedrägligt. Det är en haltvål. Men med det konstaterat så ville jag ändå helt och fullt bara liksom hänge mig åt gestaltningen av mina egna minnen. Och där är det ju minnen av övergivenhet och minnen av ätande och ätande i då relation till exempelvis min pappa. Och det handlar ju om att handlar ju väldigt mycket om klass. Både nu när liksom tillgången på mat fortsätter att definiera vilka vi är i världen också idag. Det är ju inte bara en gammal historia utan det är ju någonting som fortsätter att liksom bestämma vilka möjligheter vi har i världen som människor beroende på varifrån vi kommer. Men för mig så var det ju så tydligt att min pappa tillhörde en annan samhällsklass än vad jag själv gjorde i princip. Och när man kom till honom så umgicks man mycket kring mat. Han bodde i England, han bodde i London. Så vi sågs inte jätteofta. Men, och nu som vuxen så förstår jag att det för honom var ett sätt att umgås med sitt barn som man inte träffade så ofta. Att antingen gick man ut på restaurang eller så lagade man maten hemma. Och det gjordes alltid på ett speciellt sätt och det fanns alltid en berättelse om vilken råvara man använde och hur man gjorde och hur man skulle laga. Så att det blev ju för mig då ett slags språk väldigt mycket. Det här maten var ett språk och jag var väldigt blyg som barn. Och då kunde jag lära känna till exempel honom genom det där matlagandet och ätandet. Och det var vissa då väldigt liksom starka minnen av det. Men allting i den här boken är nog sådant som jag har liksom gått in för att minnas precis som jag tänker mig att jag minns det. Mm. Jag läste den ju då när den kom och nu när jag läste om den så
Men det var liksom som en förlossning, att jag hade glömt all smärta lite grann. Och kom bara ihåg liksom vissa delar och scener. För den är ju så, den är så otroligt sorglig. Och den handlar ju så himla mycket om övergivenhet och ensamhet. Alltså det var nästan, ja men jag grät så mycket när jag läste det nu igen också. Men du skriver också så här. Jag har kommit på mig själv med att tänka att alla matälskare måste vara övergivna barn. Mm. Hur då? Jo, jag tänker att maten är ju någonting som vi har tillgång till som barn. Alltså maten som rusmedel. Som den här inledningen i boken, liksom det där första minnet av att äta en mandarin och sen äta 12 eller 13 stycken på raken. I ett obevakat ensamt ögonblick. Medan mamman i boken sitter och arbetar. Och jag tänker att det var, för mig så var det ett sätt att fly från mina egna känslor och slippa vara i stunden. Och jag tror också såklart, alltså det är det ena, och det andra är förstås att vi vet, om vi är barn och vi är lämnade ensamma, så vet vi att någon har ordnat ändå någon typ av mat åt oss. Eller att någon kommer komma och ge oss mat. Alltså det är liksom det mest grundläggande i relationen mellan ett barn och barnets omhändertagare, föräldern exempelvis. Att det måste finnas mat. Jag läste mycket när jag var liten, så läste jag väldigt mycket Roald Dahl. Men också mycket fembäcker. Vid fembäckerna när barnen alltid är ute på olika äventyr i grottor eller sådär. Då har de ju alltid någon vuxen som har gjort en matsäck åt dem. Någon har gjort smörgåsar. Eller så kommer de hem och får te och liksom får en middag. Att på något sätt så är det där så knutet till ens överlevnad. Och jag tror att man... ja, men jag tror att många av oss som har hållit på mycket med matlagning började med det tidigt som barn. För att vi kanske också fick tillfälle att laga vår egen mat. För någon gång kanske det var så att den där vuxna inte hade förberett maten. Alternativt att mat, liksom, den mat som fanns blev väldigt viktig. För att det är som en sorts förlängd arm från den vuxna. Om det är någonting som den har skickat med eller lämnat. Eller liksom. Mm. Här finns ju också pannkakan. Mm. Och i din historia är ju pannkakan inte förknippad med mys och sylt. Utan den är starkt förknippad med snar övergivenhet. Ja, precis. Min mamma stekte pannkakor på morgonen när hon skulle jobba sent. Hennes arbete, hon var journalist. Och på den tiden så jobbade man på tidningen i Klara kvarteren i Stockholm. Men sen så gick man till Operabaren, för det var liksom där det riktiga jobbet tog vid. Och då kunde man komma hem väldigt sent. Det fanns också, det är nog det enda som jag har tagit bort ur manuset. Det fanns ett avsnitt i boken som handlar om Operabaren. För att man också som barn kunde vara där. Det är alltså då en bar som hör till Kungliga Operan i Stockholm, ska jag säga. Och då kunde man få nasi goreng, som var deras, liksom, deras billigaste rätt. Och så kunde man få gå ut i köket och få typ någon chokladmousse kanske av kocken. Men hon lagade de där pannkakorna och så ställde hon dem på diskbänken med en tallrik över. Och det var väl så att hon då lagade det som hon tänkte var den godaste maten till mig. Det som jag tyckte bäst om. Liksom pannkakor med så här smält socker på. Men att äta dem i sin ensamhet var inte någon särskilt angenäm matupplevelse. Och det var ju också det där som jag ville in i, eller inte ville in i, men tvingade mig själv in i med den här boken. Att de minnena av att liksom vara ofrivilligt ensam som barn.
Lagar du pannkakor till dina egna barn? Ja, det gör jag faktiskt. Och det är också, de lagar det lite grann själva. De har nästan alla har lärt sig att laga det. Och jag tycker att det är helt okej att laga det. men det var... Ja, det är kanske extra okomplicerat nu när jag har fått skriva om dem. Så, ja. På det här sättet. Och det är inte så där att när du känner lukten av pannkaksos att du fortfarande kan associera det starkt med en känsla av övergivenhet? Nej, det är ju det också att man... Jag har ju ganska många barn, jag har 3 barn. Och de lever på ett helt annat sätt än vad jag gjorde som barn. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg för min egen del. För att inte komplicera deras... relation till mat, utan jag ser liksom dem och ser att de är i en familj och att det är någonting helt annat än det jag själv hade. Men det är någonting väldigt intimt. Jag tror att det var också, det känns otillbörligt att skriva om det där. Det var väldigt, jag tror att jag kände kanske en skamkänsla också som barn när jag åt de där färdigstekta pannkakorna. Att jag liksom var köpt och ensam. Mm. Och min mamma är ju fortfarande i livet, så det var också det var inte heller okomplicerat. Alltså när vi skriver om oss själva så skriver vi ju hela tiden om andra människor. Men jag tror att det var viktigt för mig att ha det där sanningsanspråket liksom. Att jag faktiskt ville skriva om det jag själv hade upplevt. Och jag ville liksom komma tillbaka till det barnet som en gång var jag. Och använda det barnets röst och det barnets tankar. Och jag upplevde det som att... Alltså på ett sätt kan man ju också säga att det här är en bok om ett barn som kommer bli författare. Det kan jag ju se i efterhand när jag skrivit den. Att det är liksom ett barn som är ensamt. Och som tänker väldigt mycket och som har det här filtret mellan sig själv och världen. Och många av de här formuleringarna som finns i boken, de minns jag att jag formulerade för mig själv i barndomen. Och när jag sen skrev ner dem så var det väldigt tillfredsställande, för att det kändes som att jag bara tog diktamen. Att det var det här 3-åriga, 5-åriga, 7-åriga barnet som sa till mig vad jag skulle skriva. Det tyckte jag om. Att bara få vara det barnets kärl. Ja, du har ju sagt att den var väldigt lätt att skriva. Ja, och det är kanske fel uttryck. Men, för det var väldigt svårt att komma fram till det skrivandet. Men det skrivandet, det var lätt på så sätt att jag just kände hur jag bara... Jag kände att det här är inte att skriva, eller det här är inte litteratur. Så på det sättet så var jag också tvegat. Men det var det var en väldigt fysisk känsla av att bara låta något framträda på sidan, så att säga. Mm. Vilket också sen, och jag kan fortfarande känna det inför boken, att vad är det här ens en gång? Jag vet inte, är det en bok? Ja, Karolina, det är en fantastisk bok. Men sen finns det ju också det här destruktiva ätandet. Det finns en, om man ens kan säga så, men en fantastisk faktiskt hetsätningsscen i den här boken. Som också är, där maten också är beskriven så sensuellt. Och du skriver så här: jag skämdes över den omättliga hunger jag själv ständigt kände efter mat. Och allt möjligt annat. Mm. Vad är det för skam? Varför? Vi vet ju att den finns, men varför? Mm. Jag vet inte. Men omättlighet. Alltså, jag tänker mat och ätande, det är ju så grundläggande gemensamhetsskapande i alla kulturer. Och att då känna att man inte riktigt, för det förstod jag ju kanske redan när jag hade ätit de där 13 mandarinerna när jag var 3 år gammal, så förstod jag att det här är något som inte fungerar riktigt. Någonting i det naturliga som är onaturligt eller svårt att begripa. Och det i sig
vet jag ju att det skapar en väldigt stark skamkänsla. Att det inte, alltså att det finns bilden av ätandet som den här starka gemenskapen, den här familjen eller relationen. Eller att sitta tillsammans vid ett bord. Och sen finns det det här hetsätandet eller tröstätandet som är något som gör sig ensamhet och som är någonting asocialt och inte särskilt nyttigt för någon. Men jag tänker att det är liksom... Man kanske pratar om ätstörningar och så, men det som den här boken beskriver, det är liksom någonting annat som mer liknar ett beroende. Och så vars mekanismer mer liknar en alkoholists förhållande till alkoholen. Och man vet ju att det enda beroendet som finns vid mat, det är liksom ett friskt beroende. Att människan är beroende av att äta för att överleva. Och det är inte heller någonting man kan sluta med. Nej, precis. Men så därför kan man säga att det liknar ett beroende. Det blir ett bra sätt, eller ett lättare sätt att tala om det på, tror jag. Och jag skrev ju också boken, jag skriver liksom alltid om det som jag inte kan tala om. Skrivandet är alltid istället för ett talande, och så är det nog för många. Men här blev det väldigt tydligt, därför att det ätandet och talandet ligger på något sätt lite nära vartannat. Men jag tänker att det är... Ja, jag har ju liksom... För boken ställer också en fråga som är ungefär så här: är det bara jag som har det så här? Och där har jag också fått svar efter att jag har skrivit boken, att det inte alls är bara jag som har det så här. Men var du orolig då när du skrev den, eller snarare när du skulle ut och prata om den, för att den här skammen skulle komma tillbaka eller slå tillbaka? Eller? Nej, men jag var orolig för att det skulle bli liksom en ätstörningsbok. Det måste jag väl erkänna. Men det här tycker jag är jätteintressant faktiskt, för det skulle man ju kunna säga att den är på ett sätt, men den är olik alla andra böcker jag har läst om det, just eftersom det hela tiden finns den här dubbelheten, att det både är gemenskap och övergivenhet, att det är kärlek och någon slags förskjutande, att det är liksom ett sätt att isolera sig eller stilla sig, men också ett sätt att vara med andra människor, och att det får samverka hela tiden, att det inte är antingen eller, att det inte är liksom... Hur tänkte du på det, den här liksom att värna om den här dubbelheten, att det också finns en så stark kärlek till maten, det är inte... Jo, men det tänkte jag ju på, och det var också kanske lite av ett problem, för att jag ville ju beskriva matens dragningskraft, men jag ville inte kanske skriva någonting pornografiskt. Alltså, jag ville skildra liksom det sensuella i ätandet och kanske det liksom fantastiska i att skapa en maträtt, och i att det här är... Liksom kokkonsten är någonting som människor har ägnat sig åt, och att det har ett så starkt värde i sig. Och kanske också liksom, ja, men få vara lite i den där kärleken, absolut. Och sen så såg jag ju också förstås, apropå isolering som du nämner, att maten i mitt eget liv hade väldigt mycket liknat litteraturen, alltså hur jag hade som barn tidigt använt mat för att få slippa vara i världen. Det liknade ju hur jag sen började använda litteraturen till det, både att läsa och skriva, att liksom få komma bort från mig själv. Ja, nej, men för det är också intressant att du beskriver den här, liksom det destruktiva ätandet, inte det där traditionella, att det är ett hål som ska fyllas, utan att det är just, det är någonting som måste stillna, det är något som måste tystas. Men apropå den här skammen, som sagt, jättestor rubrik, skammen, kommer vi prata lite om det. Finns det också en
feministisk skam i det här med, ja, men, för du skriver ju också om det här att syssla med mat, att vara i köket som för våra mödrar till exempel var, det gjorde man inte om man var feminist. Men också alltså det sjuka förhållandet till mat som ju också är kroppen, den sysslar man inte med på det sättet om man är feminist. Mm. Ja, och njutning tänker jag. Att det fanns liksom ett, för jag har ju ofta ägnat mig åt de här olika feministiska kredorna eftersom jag har vuxit upp med så liksom tydliga feministiska ideal hela tiden. Så har jag behövt kanske undersöka dem lite grann. Och ett sånt handlar ju om den njutande kvinnan. Att det är en väldigt upphöjd person i liksom det, på det feministiska fältet. Och då att njutning, för det är ju ganska mycket det handlar om. Att njutningen tar över en och att njutningen blir liksom en plåga. Och att njutning skulle vara någonting svårt. Det var någon sorts knut där som jag liksom uppehöll mig lite grann kring. Och det kändes lite... Ja, just det här att jag upplevde att det fanns liksom en idé om att en kvinna ska kunna njuta av saker helt skamlöst. Mm. Det finns ju likheter här. Det är som något slags tripp-trapp-trull på något sätt fram till den här boken med Det är natten, Björnkvinnan och Bröd och mjölk. Och Det är natten är ju en essä, ja, som handlar om den skrivande, den som skriver och författaren och skillnaden mellan dem. Mm. Kan inte du läsa en liten bit ur det? Liksom? Jo, det finns en kluvenhet i en författare som dels är den här personen som sitter så här, som jag gör nu och försöker tala om det som hon har skrivit. Och sen så finns det en person som är den som skriver, som sitter vid det där vita stora matsalsbordet, kanske i liksom pyjamas, nattkläder, vid en dator och inte låter någon få se henne. Och sen finns det också en tredje person som är den vanliga människan som bara... Margaret Atwood skriver, hon hade en föreläsning där hon talade om den tredje personen som den som äter cornflakes på morgonen eller åker iväg med bilen och tvättar den eller någonting sånt. Och de här tre liksom enheterna ska försöka samsas i en människokropp. Och den här boken, Den lilla essän, den beskriver liksom klyvnaden mellan att vara en person som sitter så här och talar om det skrivna och att bara sitta och skriva för sig själv. Och omhandlingen för essän är att författaren, som då är jag, sitter och väntar på att hennes nya roman ska komma från tryckeriet eller från förlaget med bud. Och under tiden att hon väntar så försöker hon skriva ett tal, en sån här författarföreläsning som man håller om boken. Och boken har blivit till egentligen, var meningen inte att boken skulle ges ut, därför att hon började skriva den i en period när hon höll på med en annan bok och var ute och talade om den och ville då bara börja skriva någonting. Och i det fallet så började jag skriva Den vita staden. Och jag gjorde, det är en roman som handlar, det är en fortsättning på en bok jag skrev som heter Flickvännen. Och jag skrev den, när Flickvännen kom ut så fick jag ofta frågan om jag skulle skriva en uppföljare. Och då sa jag alltid att nej, det kommer jag aldrig göra. Så då visste jag att det fanns en bok som jag aldrig skulle ge ut. Så att när jag var så där fast i talandet om böckerna så bara okej, så började jag skriva på uppföljaren till Flickvännen, fast besluten om att det aldrig skulle bli någonting. Men det blev ju då Den vita staden. Med ens kommer känslan över mig att det låg något otillbörligt i hur den här boken hade kommit till. Hur jag började skriva Den vita staden bara för att få vara en som skriver, utan tanke på något annat. Så stark är författarens logik.
Att den för ett ögonblick får mig att diskvalificera det mitt eget skrivande som jag innerst inne vet är det friaste. Det som är det egentliga arbetet för en författare. Det ringde på dörren. Jag reste mig från sekretären. Gick genom lägenheten och ut i hallen och öppnade. Han som stod där med paketet i handen tittade på mig. Pyjamasen, håret, oredan på golvet vid mina fötter. Och jag hann undra vad han tänkte. Jag tog den lilla plastpennan som han sträckte fram mot mig och signerade i rutan på skärmen. Förmodligen tänkte han inte någonting. Han brydde sig nog inte ett dugg om varför de han levererade bud till såg ut som de gjorde. Vad de arbetade med, hur deras liv såg ut. Om han nu inte också var författare, tänkte han inte så. Jag stängde dörren efter honom och låste. Hörde hans steg nerför stentrapporna. Gick tillbaka in i lägenheten och la ner det vadderade vita kuvertet med mitt namn på in till datorn. Jag såg på det och lät det ligga. Rörde det inte. Jag såg på det som jag brukar se på breven från författarfonden. Gick i cirklar runt det. Bidade min tid. Jag ville inte vara ivrig. För jag tänkte mig att ivrigheten låg in till självgodheten. Och att den skulle straffas med ett negativt besked. Eller i det här fallet en bok med tryckfel i. Bokstäverna kunde flytta sig på sidorna där inne. Jag öppnade kuvertet. Den som skriver förstärks av boken. Av mångfaldigandet av den. Hennes ord och meningar i svärtan på det vita pappret. Men den andra personen. Det är jag som inom sig bär ursprunget till den skrivandes röst. Skyms bakom bilden av författaren och försvinner. När boken föds utraderas hon. Det är också en dröm att få bli utplånad så. Men vem är då författaren? Hon som sitter här. Mm. För hon är inte riktigt min Carolina heller. Precis som jag inte är din Jessica här uppe heller. Ja, jag vet inte. Hon är den där rollen. Jag tror att här så skriver jag ganska mycket om en kavaj och ett läppstift som finns i sommarstugan. Som måste finnas där, som aldrig brukar finnas där annars. Men för att det är en sommar när det ska komma ut en bok så måste man ta på sig läppstift och kavaj för att kunna tala. Men jag tänker att när jag skrev den här essän, lite på samma sätt som när jag skrev Bröd och mjölk, så beskrev jag liksom en djup nevros hos mig själv. Och jag har förstått nu kanske att det var ju omöjligt. Alltså det var ju jag själv som hade så otroligt höga krav på mitt eget talande om böckerna. Alltså att jag inte kunde förlika mig med att jag inte var min bok. Jag ville bara lägga fram min text till en annan människa. Och jag upplevde att jag själv med min kropp och mitt prat skulle representera min text. Det var liksom, jag kunde bara förråda den och förstöra den. Jag tyckte att det var lättare när en bok hade funnits ute i världen ett tag. För att jag då uppfattade att det blev mer en relation med läsaren. Men också att jag inte kände att jag kunde förstöra en läsning som ännu inte hade ägt rum. Men är det då relationen med läsaren förstärks och relationen med boken så att säga blir på mer avstånd då eftersom ni har... Nej, men det jag har kommit fram till nu, det är ju liksom att relationen med läsaren, den är en sak här i det här rummet, att jag kan se er och vi kommer kunna tala med varandra, ni kan höra mig när jag talar. Men det verkliga mötet mellan läsaren och författaren, det äger rum i läsningen och därmed då inuti läsaren. Och där är inte jag med.
det är någonting som jag har gjort som ger upphov till det här mötet. Men det sker i sitt eget rum. Och det här som vi gör nu, det kan inte ersätta det. Det här är någonting annat. Det här är också fint. Men det är inte samma sak. Och det finns ingenting jag kan göra när jag sitter här som kan liksom göra det utbytbart. Eller jag kan inte, jag skulle aldrig kunna vara min text eller vara min bok. Och det förstår jag nu. Men när jag var i den här situationen som jag beskriver i sen, vilket är ganska många år sedan, då kunde jag inte förstå riktigt. Då ville jag fortfarande. Vilket skapade en stor frustration. Det var en typ av perfektionism helt enkelt. Medan nu kan jag mer vila i att läsaren och boken har sitt verkliga möte. Och det vi gör, du och jag nu, det måste inte nå upp till det. Men det måste inte vara samma sak, nej, framförallt. Men det är ju någonting, jag tycker också att det finns något fint i hur du har beskrivit att du har någon slags beskyddarinstinkt. Framförallt då gentemot dina fiktiva karaktärer. Som Karin till exempel i Flickvännen och Den vita staden. Att du vill inte alls prata om henne. Det blir lite grann som en relation man har till någon som man inte vill prata fritt med främmande människor. Ja, men det var så här att när Bröd och mjölk kom ut, då var det en förläggare, inte min men en annan förläggare, som frågade mig så här: men du, hur ska det nu bli att tala om den här boken om det är så svårt att tala om de andra böckerna? Då kände jag så här: nej, men det kommer inte att vara svårt. För det handlar om mig själv. Det är inte så att jag förråder någon annan eller att jag liksom tillrättalägger eller att jag liksom mixtrar med läsarens läsning av en fiktiv karaktär som jag har hittat på och som inte finns i rummet när jag talar om henne. Just det. Att det här är rent på ett annat sätt. Men jag tycker det är jättefint, det där protektiva också. Nej, men du måste lära känna Karin själv. Jag ska inte beblanda mig med det där. En märkligt stark lojalitet. Den natten kom 2016, Björnkvinnan 2019 och Bröd och mjölk kom förra året. De hör ju liksom ihop på något sätt, för Den natten handlar ju som sagt om skrivandet och klyvnaden mellan den som skriver och författaren. I Björnkvinnan är ju själva romanen en del av boken, men en väldigt stor del av boken är ju skrivandet av romanen. Din process, hur det går till och hur du egentligen inte vill skriva den här romanen. Och den här boken är ju, ja, men handlar om dig, en uppväxtskildring. Jag funderade på om det var, men dels ska jag säga att det känns så otroligt intimt att få bli insläppt i ditt skrivande. Att det har ju varit en så stark, men jag vet att det självbiografiska, det är ett sånt där, det är ett ord som nästan alla författare avskyr idag. Men att det har varit som en väg in. Att det har varit liksom, du har börjat med att berätta om det som kanske är det intimaste för dig. Även om dina läsare inte uppfattar det så. Testa att skriva om mitt skrivande, kan jag göra det? Ja, det kan jag i en liten essä. Kan jag testa att skriva om det i en roman, när jag skriver romanen? Gick också bra, funkade. Och sen, Bröd och mjölk. Ja, det var min misstanke i alla fall. Jo, men den är väl inte helt... Ja, det kan nog vara något. Jag tror att det är ganska mycket så. Alltså att det pågår ju någon typ av undersökning hela tiden. Och jag har ju också liksom rört mig lite mot det mer autofiktiva. Eller att använda mig mer av mig själv. Därför att jag kanske har tyckt... Ja, men, och att också det har varit tabuiserat för mig att skriva för mycket om jaget. Och sen har jag vågat det lite mer i takt med att jag har kunnat
kunnat liksom följa det här skrivandets begär som vi talade om inledningsvis. Och jag har också alltid känt ett begär efter att skriva om att skriva. Jag har alltid läst mycket litteratur som handlar om litteratur. Jag tycker om det. Men jag var väldigt liksom tvekande inför att göra det i början, så att säga. Att jag var noga med att kanske vänta lite med det. Men det finns ju liksom någon sorts beröringspunkt också. Jag tänker att liksom Björnkvinnan, den handlar ju om en författare som är jag, som undersöker en historia om en kvinna på en öde ö i Nordatlanten på 1540-talet. Och den här författaren är väldigt isolerad i sitt skrivande, och kvinnan på ön är förstås mycket isolerad. Hon överlever i 2,5 år ensam på en öde ö genom att jaga björn. Och där finns ju den isoleringen som också finns i Bröd och mjölk. Och jag tror att Björnkvinnan handlar ganska mycket, det finns liksom någon typ av förövning rent så här tematiskt eller idémässigt i att den här författaren vet hur skrivandet isolerar henne, men hon vill också sträcka sig ut ur den där isoleringen för att liksom leva tillsammans med andra. Med sitt barn till exempel. Hon tar med sig sin dotter på en resa till Paris för att besöka ett slott som har tillhört en man som är släkt med den här unga fransyskan på den öde ön. Så att hon liksom gör något försök att involvera världen och människorna och de liksom så kallade verkliga relationerna. Och att också på något sätt ta sig ut och sträcka sig fram. Liksom. Mm. Men vi är ju alla läsare i alla fall. Det finns ingen klivnad i det. Vi kanske ska avsluta med att du läser ett stycke ur Björnkvinnan också. Ja. Vill du det? Ja. Jag tänker liksom på att det är fint att tala om fler böcker. Oftast så talar man ju bara om en enda. Men det är fint att vi pratar om flera stycken. Och du ser ju hur böckerna liksom hakar i varandra. När man har skrivit några stycken så ser man då hur de talar med varandra. Då har författaren åkt till Paris med sin dotter. Och de har tagit sig till en by utanför Paris som heter Roberval. Och Roberval är Jean-François de la Roque de Roberval, som är den person som skickades ut av franska kungen efter att, ni vet, Jacques Cartier hade misslyckats med att kolonisera Nordamerika. Då sände man sedan ut den här Roberval. Och det finns ett slott utanför Paris som var hans. Och nu har författaren kommit till slottet med sin tonårsdotter för att bara titta på det här. För det är liksom den enda lämningen som finns efter de här människorna som hon skriver om. När jag stod där framför tornet och såg på det hörde jag hur en bil bromsade in och stannade på en av parkeringsplatserna vid vägen. Ett obehag for genom mig. Skulle någon nu komma och fråga vad vi gjorde här och vad skulle jag i så fall svara? Det dammade kring bilen. En man och 2 pojkar med skolväskor i händerna steg ur och gick in i huset närmast brasseriet. Jag tyckte att de tittade till när de fick se oss vid slottet och att jag hörde dem säga något till varandra. Jag vände mig om igen. Gräsmattan var så förunderligt mjuk där jag stod och ovanför mig sträckte ett lövverk ut sig med gröna blad åt alla håll. Trädet var högre och större än kastanjen vi parkerat under. Den tjocka stammen var grå och krökte sig tvärt i en böj på mitten på ett sätt jag kände igen. Det fick mig att tänka på ett av träden i den roman jag hållit på att skriva, som jag hade övergivit för att gå vidare med det här. Varför hade jag gjort det egentligen? Jag var inte säker. Jag visste att det var för att jag ville fortsätta forska om henne, medan jag inväntade beställningen på filmmanuset om kvinnan på ön. Så att jag skulle vara redo då.
Men det var också det att jag faktiskt inte kunde komma tillbaka in i den påbörjade romanen. Den hade stängts för mig. Vad var det hos henne som var så oundgängligt att jag omintetgjorde allt annat? Jag hade länge sagt att jag inte skulle skriva någon bok om det här. Jag hade glatt mig åt att ett ämne för en gångs skull hade en given form. Jag hade intalat mig att detta bara kunde ha en enda form. Det skulle bli en film. Och nu var det inte så längre. Det kändes sorgligt på något sätt att allt alltid blev en bok. Och att det inte fanns något jag kunde göra för att stoppa det. Det djupaste skälet till att jag försökt var kanske det faktum att min vän hade bett mig att låta bli att skriva om kvinnan på ön. Hon menade att den historien inte var min utan hennes, eftersom hon var den som hade berättat för mig om den. Och hon ville ha den för sig själv. Vetskapen om det var som ett dovt mullrande som ibland tog sig upp genom texten och väckte min rädsla och skam. Men också tydliggjorde min egen position för mig. Hur jag än försökt förhindra det hade den ensamma kvinnan på ön tagit sig in i allt jag skrev och allt jag gjorde. Och det var också så mitt liv fungerade. Det var som en maskin. Allt skulle in och formas i skrivandet och komma ut genom det igen. Jag tog allt som kom i min väg och förbrukade det. Det slog mig inte då att en annan människa kanske inte hade gått med på att låta sig blygas över det. Utan känt sig nöjd med att det var på det viset. Att hon använde sitt material. Och trygg med sitt författarskaps alla implikationer. På andra sidan trädet fanns en öppning i muren med en hög vitmålad järngrind. Intill grinden satt en liten brevlåda på en stolpe och innanför den skymtade en grupp vita trädgårdsmöbler och precis framför slottet en rabatt med stora ljust rosa blommor som påminde om hortensior men kanske snarare var en sorts pioner. Vallmopion kanske. Det var svårt att se på det avståndet. Bortsett från trädgårdsmöblerna och blommorna och några tunna vita gardiner i ett par av fönstren fanns inga spår av mänsklig närvaro. Men att grinden stod vidöppen kunde mycket väl betyda att någon nyss kört därifrån i bil eller strax var på väg tillbaka. När jag tittade noga såg jag att fönstren i slottsporten och flera av dem på bottenvåningen var täckta på insidan med något som såg ut att vara stora träskivor. Även om det inte säkert innebar att det inte var någon där fick det mig att känna mig lugn. Jag ville inte ha kontakt med dem som ägde slottet eller bodde där nu, om någon nu gjorde det. Och jag ville inte att någon skulle komma ut och fråga vad jag höll på med. Jag ville inte tala om det, varken med dem som hade koppling till Jean-François de la Roque de Roberval, om så bara genom att de var ägare till hans gamla egendom, eller med någon annan. Förr hade jag velat det. Förr hade jag velat släppa in alla som kom i vägen i texten och in i mitt liv för att se vad de skulle göra med det. Och hur jag skulle kunna forma det de gjorde. Men nu ville jag istället hålla så mycket som möjligt ute. Jag ville inte att någonting mer än det som redan fanns skulle ta sig in. Det var redan så mycket. Det var nästan omöjligt att hålla undan allt. I min väska låg en anteckningsbok som jag hade använt för första gången på mycket länge samma morgon. Jag hade börjat skriva några meningar på en sida och till sist fyllt flera stycken. Men i övrigt var boken tom förutom på de sista uppslagen där barnen hade ritat. Förmodligen någon gång när vi varit ute och jag behövt jobba och bett dem att inte störa mig. Jag köpte fortfarande anteckningsböcker när jag hittade den sorten jag tyckte om. Det var små häften med tjocka svarta omslag och en etikett på som fanns i en pappershandel i Berlin. Kvinnan som jobbade där brukade påpeka att jag kunde köpa dem online, men jag hade aldrig gjort det. Och de senaste åren hade jag helt slutat skriva i dem. En anteckningsbok är en trygghet för den som skriver. Som att alltid ha tamponger med sig i väskan. Antecknandet i små böcker är ett slags skrivande som man alltid har med sig. Men jag tyckte inte om det längre. Och att vara där vid tornet påminner mig om varför.
Detta att stå på en plats och inte kunna uppleva den eftersom man vill skriva om den. Att aldrig vara någonstans helt och hållet eftersom man alltid är i texten, på väg till den eller nedbruten av svårigheterna med att nå dit. Det hade väl alltid varit på det sättet. Allt det där hade varit så fundamentalt för mig att jag knappt funderat över det. Men sedan en tid hade jag anat att det var på väg att luckras upp. I takt med att barnen blivit större hade det uppstått ett utrymme omkring mig. Jag hade börjat se på mig själv. Se allt som skrivandet varit för mig. Och fått vissa tankar och förnimmelser som jag misstänkte talade för att mitt sätt att leva inte var det enda möjliga. Jag hade tyckt mig kunna urskilja ett annat slags varande. Och när jag stod där mellan tornet och slottet och min dotter och Ayman vid bilen kände jag att jag inte längre var helt bekväm med hur skrivandet gjorde det svårt för mig att uppfatta verkligheten och vara en del av den. Carolina Ramqvist!